Hej på er gott folk. Det var länge sedan jag var ute och vloggade sist. Jag har inte lagt ut en video sedan i början av maj då jag spelade på Granliden på terrassen. Jag har spelat där två gånger till efter det. Men det har inte blivit så mycket filmat de gångerna. Det är tidigt, klockan är alltså 7:10 och jag... vaknade tidigt i morse så att bestämde mig för att jag skulle gå iväg och handla lite och tänkte väl uppdatera läget. Sen jag vloggade sist så har vi flyttat firman. Platina Produktion har flyttat till Gävle. Och sen jag vloggade sist så har vi också flyttat studion en gång till. Ja, faktiskt. Vi flyttade först till Norra Rådmansgatan 2 i Gävle. Och nu har vi flyttat till en lokal på Brynäs som jag inte kan adressen till. Jag ska väl ta reda på den ganska snart. Och så där. Vi har liksom inte hunnit flytta klart dit. Grejerna står i ett förråd och jag tror kontraktet skulle fixas idag med fastighetsbolaget. Jag har köpt en ny kamera också. En Samsung Gear 360. En av deras lite äldre modeller, så jag fick den för typ 500 spänn. Och det är den jag filmar med nu. Men jag har inte hunnit lära mig riktigt hur 360 graders funktionerna funkar i den. Så att nu kör jag den på en lins. Jag kör den på objektivet då, som är vänt mot mig. För att annars så får jag lite problem att trycka ut det på en helt vanlig. Men det är ju 180 grader, alltså objektiv åt mitt håll. Här i början av juni så hade jag tänkt att släppa lite musik, men det gick väl som det gick, inte alls. Jag ska försöka att rycka tag i de där grejerna snart. När jag får igång nya studion i Gävle så ska det väl bli mer. Jag håller på hemma också och försöker bygga upp lite studio. Men hemma det blir mer video. Jag skaffar green screen, jag skaffar ljus och jag skaffar lite grejer för att kunna vara ute och köra mobilfilm också. Förhoppningsvis kommer de grejerna idag från Amazon i Tyskland. Det var ju så här att Wish sprack ju. Gick inte att handla från Wish någon mer. Så jag började handla från Amazon i Tyskland istället. Lite dyrare än Wish, men bättre kvalitet. Och nu för tiden går det faktiskt att handla från Wish igen. Ja, alltså det mest intressanta när man skulle börja filma med... jävlar, jag är inte riktigt vaken än. Jo... Det mest intressanta när man skulle börja filma med en sån här 360-kamera, det var ju att när man filmar i 360, då behöver man inte vinkla kameran åt något håll. Den tar ju liksom runt. Den tar ju allt. Men jag höll på och ändrade vinkel och sådär. Som det är nu så, ja, den tar 180 grader åt det håll som objektivet riktas. Så att jag behöver inte hålla på att flytta den speciellt mycket i alla fall. Sommar i Storvik. Jag ska in på, jag vet inte vilken av affärerna som är öppet vid den här tiden. Jag tror att Coop kan ha öppet. Titta, alla dagar 7-21 står det här. Ska vi se vad det var jag skulle handla här. Så där färdighandlat på Coop i Storvik. Jag vill inte filma i kassan. Tycker det är lite dumt.
Ja, som jag sa här, 360-kamera, och den här är mycket behändigare att ha med sig än en stor systemkamera. Ja, det är klart, man kan ju ha en liten systemkamera också, men min systemkamera, den är rätt så stor, så att mycket lättare. Den här lilla kameran, den lägger man bara i fickan och plockar med sig helt enkelt. Synd bara att jag köpt ett alldeles för litet minneskort. 16 gigabytes för det jag köpte. Kan filma ungefär 1,5 timme innan det är tomt. Ja, på en sån här promenad ut i Storvik så klarar man sig bra med den tiden. Men ja, får vi se när man ska göra några längre grejer framöver. Jag har faktiskt tänkt på att jag ska plocka med mig den här när jag spelar någon gång framöver och sätta upp den mitt i publiken så att man får med både scen och publik. Det kan bli ganska coolt, men då måste man ju lära sig de där 360-funktionerna först. Ja, som titeln och thumbnailen visade så ska jag visa en kortis här på slutet. Jag var hem till min mamma och hälsade på, och hon har ju ett riktigt odjur på gården. Avslutade med att kolla på honom. Så tackar jag för mig för den här gången. Hörs igen. Typ, det kan bli ganska snart nu. Jag börjar hamna på sån här vlogghumör. Kanske blir en till vlogg idag senare. Det får vi se. Tack för mig i alla fall. Oh.